Hej, jag heter Martin Wentzel. Jag är coach, terapeut, föreläsare och författare inom andlig och känslomässig utveckling. Jag driver en egen kursgård strax utanför Kungälv som ligger cirka 2 mil norr om Göteborg. Och jag har skrivit en bok som heter Jag var död i 8 minuter och kom tillbaka med livets nycklar. Bilden på framsidan visar ljuset i tunneln. Och boken bygger på min oerhört starka nära-döden-upplevelse som jag hade 1986 när jag var med om en mycket allvarlig trafikolycka. Och jag ska nu lite kort presentera boken och vad den handlar om. Och jag har fördjupat mig i min oerhört starka nära-döden-upplevelse i över 33 år. Jag har varit fullständigt trollbunden av det jag fått erfara och uppleva på andra sidan. Och jag har fått lära mig så mycket som jag inte hade den minsta aning om. Jag har fått så mycket verktyg och nycklar som gör att vi kommer att kunna leva livet och bygga upp våra relationer på ett helt nytt sätt. Jag tänkte att jag skulle läsa upp förordet för er, men innan dess vill jag säga en sak som är viktig för mig. Och det är att jag inte tillhör någon kyrka, tro, religion av något slag. Jag vill inte på något sätt bli jämförd eller kopplat till dessa. Jag får ofta frågan, till vem eller vilka vänder du dig till med denna bok? Jag vänder mig till alla människor som vill leva fria, glada, lyckliga och som medvetet vill kunna skapa och forma sina liv och relationer efter sina egna högsta önskningar och drömmar. Varför är det så få människor idag som säger att de mår så bra och att de mår så underbara och kärleksfulla relationer runt omkring sig? Varför lever inte friska, fria, glada och lyckliga allihopa? Varför är det så många som upplever livet som motigt och tungt? Det är sällan man hör någon säga att jag verkligen lyckats och uppnått mina drömmar och mål i livet. Vad är det för en viktig faktor som vi har missat och som styr oss i alla avseenden? Det vill säga hur vi mår, utvecklas, lyckas och om vi når framgång i livet eller inte. Kan det vara så enkelt att vi har missat själva poängen med vilka vi är och vad vi består av för delar i vår kropp? På andra sidan fick jag lära mig hur vi är uppbyggda och fungerar som elektromagnetiska energivarelser och vi hela tiden kommunicerar och triggar varandra igenom vår utstrålning. Vår sanna, ordlösa kommunikation. Vi är som mobiltelefoner som hela tiden sänder och tar emot. Denna bok handlar genomgående om attraktionslagen på det sätt som jag själv fick lära mig och blev undervisad om på andra sidan. Och detta är helt annorlunda än vad som tidigare presenterats, enligt min uppfattning. Jag får ofta frågan, varför fungerar inte attraktionslagen för mig? Varför fungerar den för vissa och inte andra? Varför får vissa storslagna resultat och inte de andra? Vad beror detta på? Detta får du detaljerade svar på i min bok. Jag ska läsa lite kort om texten på baksidan på boken här. Några frågor. Varför attraherar jag till mig en viss typ av partners, vänner och arbetskamrater med ett visst beteende hela tiden? Vart jag än beger mig. Varför blir vissa människor illa behandlade, mobbade, kränkta, misshandlade, bedragna och inte andra? Varför råkar alltid jag ut för en viss sorts problem och konflikter hela tiden? Jag förstår inte varför jag inte kan lämna min partner som behandlar mig så illa och respektlöst. Vad är det för en kraft som håller mig kvar i relationen? Vad är det för en osynlig kraft som gör att vi alltid springer på varandra fast jag verkligen inte vill det? Och jag undrar varför våra barn mår så dåligt efter skilsmässa som gick så friktionsfritt
De hörde ju inte ett enda ont ord mellan oss. Ändå mår de så illa och är så utagerande. Hur kommer det sig att vissa människor och inte andra mentalt i sin fantasi kan skapa sin drömpartner och sitt drömliv och sen bara attrahera till sig allt detta? Det spelar alltså ingen roll om du spelar rollen perfekt av någon som du önskar och tror att du borde vara. Det hjälper inte, för din utstrålning avslöjar dig alltid. Och ibland undrar jag hur livet och våra relationer skulle bli om vi började att se varandra som levande och omvandlingsbara energisystem. Om vi skulle se och förstå att vi alla har övernaturliga krafter och förmågor att ta fram inom oss. Vi är som små blomsterknoppar som bara väntar på att blomma ut. Och jag lovar dig, du kommer att häpna när du läser boken. Du får här och nu möjligheten att följa med på en resa in i ljuset. In i en högre medvetenhet där du själv kan påverka, skapa dina relationer och ditt liv på ett sätt som du inte tidigare trodde var möjligt. Vill du nu köpa boken så kan du gå in på min hemsida www.martinwentzel.se Wentzel, lägg märke till stavningen. Där finns klara länkar till olika internetbokhandlare i Sverige och Norge. Boken säljer otroligt bra och det gläder mig att få vara med och skapa en värld i ljus och kärlek. Så som det var tänkt ifrån början. Och jag känner mig oerhört privilegierad över att få dela med mig av det fantastiska som jag upplevde på andra sidan just till dig. Jag kommer också att börja hålla kurser och seminarier igen i höst och vi håller på att planera för fullt och det kommer att komma fram inom kort. Så kolla in hemsidan när vi börjar. Och min vän, kom ihåg att inget möte är det första och inget avsked är det sista. Vi ses och hörs snart igen. Ha det nu riktigt gött. Hej då!